Den här pandemin, det är en bok på 400 sidor. 410 närmare exakt. Jag tycker tryckeritekniskt är det en av de finaste böcker jag någonsin har sett. Och layoutmässigt är den ännu finare. Ja, det är jag som har gjort layouten. Som ni vet, här är då en innehåll över boken och vi ska göra lite djupdykningar i den. Där är då fem delar kan man säga. Den första delen handlar om historiska perspektiv. Där har vi då Gudman som har gjort en genomgång över samtliga epidemier som har förekommit i världen sedan Eva gav sig in i äppelbranschen. Det är en mycket omfattande redogörelse. Från, ja, det går före romartiden. Karl har då också en historisk genomgång, men med ett lite annat perspektiv. Han ser det religionssociologiskt och utgår från vad säger Bibeln om epidemier. Sen har vi då tre epidemier som beskrivs. K.G. Hammarlund om pesten på 1600-talet. Vi har Anders som berättar om koleraepidemin på 1800-talet. Och vi har Bode som berättar om spanska sjukan i början av 1900-talet. Och sen har vi då två stycken här. Övergripande. Min artikel om systemteoretisk utgångspunkt tar upp helheten, kommer att berätta mer om. Och sen Mary Lou kommer att berätta då om de psykologiska aspekterna, för de tar inte jag upp. Och sen har vi då en mer medicinsk historia från zoonosis i Kina till pandemi utav Åsa och Torkel Ljungström, tror jag de heter. Peter Wärborg har skrivit en intressant artikel där han utgår från rädslan. Vi vet inte hur länge det kommer hålla på. Vi vet inte vad det är och så vidare. Och sen har vi då en intressant berättelse från Angelica Bach, där hon då berättar hon är från Österrike men var i London när det hela stängdes ner, hur det var att ha då utvisat så att säga. Sen är det då en artikel av Lennart Wetterberg om förlust av lukt. Han har spelat in en föreläsning som jag kommer att visa efter det här. Och sen då Sten Philipsson som är då etiker och berättar om hur gör man när vården inte kan ta hand om alla. Hur väljer man de som ska få behandling. Och det är ju ett etiskt dilemma vi hittills har klarat oss från faktiskt. Ja, att mäta. Nu är jag inne på översikten här. Och det handlar om att jämföra antal smittade. WHOs siffror, det betyder antal bekräftade fall. Och det finns ju då ett mörkertal. Mer eller mindre stort. När pandemin bröt ut i Sverige, ja, det var ju ingen som testade då. Det var ju först i augusti någonting som testningen kom igång. Så många smittrade är inte registrerade. Så ska man jämföra med utgångspunkt från att de är smittade, så är inte det något bra jämförelsetal.
tänker man säga, ja men de som är inlagda. Ja men de är begränsade antalet sängar. Och vi har mer eller mindre stora sjukhus i olika länder. Så det är inte heller något bra mått. Men antalet döda då? Ja, det verkar ju vara ett entydigt mått. Och det är så enligt Folkhälsomyndigheten i Sverige. Att om någon dör i covid och har covid-19 så antas det att det är covid-19 de dör av. Även om de påkörde av en spårvagn. I andra länder gör man tvärtom. Covid-19 har de följdsjukdom lunginflammation. Okej, de dör av lunginflammation. Inte på grund av covid-19. Så det är också lite tveksamt till det här måttet. Men då har vi ett annat mått som heter överdödlighet. Man jämför antalet döda 2020 och 2021 med medelantalet av antal döda några år innan. Då får vi ett mått som kallas för överdödlighet. Så i Sverige när jag skrev det här i slutet av januari, då hade 12 000 dött ungefär. Jämför man då med ett vanligt år, 2015-2019, så är det ungefär dubbelt så många. Så vi har en överdödlighet på 6 000 cirka. Och det betyder alltså att de 12 000 som hade dött då, hade hälften dött i alla fall. Och det är ju ett relativt bra mått. Men den statistiken finns sällan tillgänglig. Här har vi ett exempel från Socialstyrelsen, äldreboenden och hemtjänst. Den blå kurvan är 2020, den orange är ett medeltal 2015-2019. Och vi ser en tydlig puckel i april, då väldigt många dog. Och vi ser andra vågen börjar sticka upp bortom slutet av året. Här är läget just nu, 25 augusti, i Sverige. Och vi ser tre tydliga vågor. Den första vågen, det var ju då i april. Sen hade vi kring årsskiftet. Och sen kom det då in i april igen. Den svarta är då nyinskrivna i slutenvård. Den här lite ljus, mörkgråa, det är då bekräftade fall särskilt boende. Och det ljusgråa är hemtjänst. Och den orange och gulaktiga är antal avlidna. Och vi ser att de följer varandra ganska väl. Utom en sak. Antal avlidna är det ingen tredje våg på. Man ser här borta. Och man ser att den börjar sticka upp på slutet. Så det kanske börjar på en fjärde våg. Sett på hela världen. Så här. Och där är alltså då en ganska diverserad bild. I Europa det är det mörkblå. Man ser tre vågor. Den tydliga nedgången vi hade under sommaren ser man inte så tydligt. I USA har vi haft väldigt många fall. I Sydamerika så har det kommit rätt mycket nu i år. Afrika är det inte mycket, så det återstår. Ser vi i tabellform så låg Sverige på 39 plats i världen. Av 239. Det som är i topp, det är Peru. Dubbelt så många döda per 100 000 som nästa som har Ungern. Och vad det beror på, det vet jag inte. Men det är intressant. USA låg på 23 plats. De här, Norge, Finland, Danmark ligger långt nere. Ser vi på bara Europa
så ligger de i botten. Så, och Sverige ligger rätt långt upp. Så de måste ha gjort något fundamentalt annorlunda. Och vad var det? Och varför gjorde de det? Gjorde de något extra bra? Kan vi lära oss något av det? Skulle vi infört munskydd? Skulle vi ha stängt ner landet? Nej, inget era. Men för att uttrycka det fint, vi skulle ha fått en viss kroppsdel ur en annan kroppsdel mycket tidigare. Och här har vi de åtgärder som vidtogs. Och där är då alldeles i början. Ni ser Finland stängde ner. Utom butiker och sånt där var det igång lite grann. Danmark stängde ner. För skolan öppnade de sen. Island hade restriktioner på allting. Och bröt man mot restriktionerna, då fick man betala. Sverige, ja, det enda vi hade stängt var besöksförbud på äldreboenden. Och Norge hade stängt ner väldigt mycket. Kan det vara en förklaring? Ja, när det gäller epidemier som ni säkert vet, är det två faktorer som är viktigt. Det är dödlighet och smittspridning. Dödligheten, antal döda, dividerat med totala antal smittade. Den är inte exceptionell hög för covid-19. Och spridningsfaktorn, den mäts med antal nya människor som är smittad person smittar. Vi får sitta här. Här är en tabell över smittspridningen. Vi ser mässling är ju jättesmittsam. Medan covid-19 ligger ganska långt ner. Jag har ju med smittkoppar. Men snälla vänner, sätt dig ner. Vi är rädda för att bli smittade. Är ni inte vaccinerade? Jag tror inte på vaccinen lika mycket som du. Nej, du är ju skeptiker. Ja, så ser det ut så. Det är inte särskilt smittsamt. Antag vi har smittfaktor 3. Det betyder att varje person smittar 3 nya. Dessa 3 smittar sig inte 3 nya. Efter 10 led har vi 59 049 personer smittade. Om inget händer. Och var en av dem fortsätter att smitta så det sprider sig jättemycket. Så det gäller att bryta smittkedjan så fort som möjligt. Och det gör man genom att inte träffa någon. Jag har gjort ett litet matematiskt exempel. Antag att smittspridningen följer den här översta funktionen y lika med R0 upphöjt till x. Det är ju inte riktigt för det finns en term till som säger när den startar. Men låt oss säga att den följer det. Och R0 har då värdet 2. Det är den lite gråa kurvan. Och om R0 har värdet 3 så är det den röda kurvan. Och på x-axeln har vi tiden. På y-axeln har vi antalet smittade. Och vi har två tidpunkter, T0 och T1. Om vi tittar på T1 först. Så skillnaden är ju skillnaden mellan den linjen och den linjen. Det är så många mer som är smittade med smittfaktor Y3. Lite senare. Ja, där har vi smittfaktor 2. Och hopps, där har vi smittfaktor 3. Så här står skillnaden. Om man gör tidiga insatser. Så här står skillnaden om man inte gör några insatser.
Och det här tror jag är en stor del av förklaringen. Det finns en professor som heter Anders Björkman som just jämförde graden av isolering med R0 om antal smittade i Europa. Han kom fram till att det var i huvudsak det initiala smittvärdet, R0-talet, som var avgörande för epidemiutvecklingen. Och det antas vara huvudorsaken till att Sverige kom så dåligt illa till. Men sen är det en sak till. Ja, en sak till, och det är ju... Jaha, vad påverkar R0-talet? Ja, det är sociokulturella faktorer, befolkningsstället, umgängesform och sånt. England, Belgien, starkt drabbade, men de är tättbebyggda och har en välutvecklad pubkultur. Så det är klart att den sprids där. Medelhavsländerna har barer. Folk umgås ute ganska tätt och har massor av turister. Så allt det där bidrar till ett högt R0-tal. Ser vi på den initiala smittspridningen i Sverige så har vi storstadsregionerna som är skyhögt över. Sen har det kommit utbrott i olika regioner som i Västerbotten och Norrbotten. Men det har andra förklaringar. Men det där var en sak. Den andra saken är då äldreboenden. Och vi ser här kurvor från Folkhälsomyndigheten. Smittade, ja, det är medelålders ungefär. De som ligger på intensivvården, ja, det är övre medelåldern, unga pensionärer. De som har dött, det är de riktigt gamla. Så man ser en tydlig tendens där att det är de gamla som stryker med. Sen har vi ju då en intressant organisation. Vi har 3 centrala myndigheter. Folkhälsomyndigheten, Socialstyrelsen och MSB. Vi har 21 regionala myndigheter. Vi har 290 kommuner. Alla dessa 314 myndigheter är självständiga. Alla har olika uppgifter, olika uppfattningar om vad som är viktigt. Alla jobbar i stuprör, oberoende av andra. Så det är inte konstigt att det gick snett. Här har vi då min modell eller analys av varför det gick snett eller hur det hängde ihop. Vi börjar med det här. Att det inte fanns några beredskapslager. Det var brist på skyddsutrustning. Det var okunnig personal. Det var läget på äldreboendena. Inte alla, men en stor del. Och varför var det så? Jo, vi fick en reform 1992, ädelreformen. Då kommunerna skulle ha hand om äldreboendet, skulle då inrätta särskilda boenden och ha sjuksköterskor. Men läkarna skulle landstingen stå för. Samtidigt så kom det en omfattande privatisering. Allt grundat på den här New Public Management. Kommunerna hade ju en massa andra saker att ta hand om. Skola och parker och bygga nya hus och vara vatten och avlopp och räddningstjänster. Så det är klart att det är en projektering där. Och hur mycket vet kommungubbar om äldreboenden? Så det blev nedskärningar. Det är också så att cheferna, kommungubbarna, visste inte mycket hur det fungerar. Så de tillsatte folk mer eller mindre lösa boliner. Privatiseringen,
det ska bli pengar över till vinst. Så billigt som möjligt. Man tog in personal direkt från gatan. Ingen utbildning, bara jobba vidare. Så man hade okunnig personal. Skyddsutrustning hade man ju ingen från början. För man hade ju skurit ner beredskapslagren. Den skyddsutrustning som kom levererades till landstingen. De glömde bort att kommunerna skulle ha. Så personalen blev smittad. Och de smittade de gamla som var mycket sjuka. Många ställen hade man ingen isolering. Personalen gick mellan och smittade ännu mer. Smittade mer personal som smittade mer gamla. Så vi har där en liten trevlig fin backloop som liksom förstärker varandra. Så det blir värre och värre och värre och värre. Sen var ju personalen ute i samhället också. Och där blev de ju också smittade. Kom in den vägen. Och kom in i den loopen igen. Och det hela blev ju inte ett dugg bättre av att man hade otydliga symptom. Så man kunde vara smittad utan att veta om det. Om man ser på äldreboende i Norge så har de 3 gånger fler sjuksköterskor. Varje äldreboende har en läkare som hör till dem. Så de har helt andra resurser. Så dog 6000 människor i onödan. Och det var väl min slutkläm. Om ni har några frågor så kan ni försöka ställa dem.